Om ni ber samma tid för den här storebrors och födelsedagar så här, för nu, det här kommer jag aldrig göra. Jag har aldrig födelsedagar. Ja, eller morsor. Jag antar vad du säger. I alla fall så ligger det inte här. Jag har aldrig sett att lyssna. Det brukar jag säga när folk stöder sig. Jag brukar säga bara, nu, jag har inte bara sett för att lyssna. Det är för att ni får ta den om ni vill. I alla fall så ligger det här att Torus är en effekt som fanns mycket på 80-talet. Jag ska bara ge lite musikteori här. Det låter sådär. Från Klock och Stigas. Vi ska köra det nu, vi ska köra det.